Ja, Euronix nästa fredag klockan 22 här i Sverigekanalen. Och det innebär att vi får vänta 14 dagar till dess att vi återser Dolly Parton igen. Av sista delen i serien Ärans svärd som visas i kanal 1 just nu återstår cirka 45 minuter. Sen tackar man för sig där. Radions program 1, där kan man just nu lyssna till Släkthuset med Anders Börjesson och Janne Lundvall. I radions program 2, Tidernas musik, och därefter blir det musik av Kammarkören som sjunger Brahms och Burl Ives. Och radions P3 slutligen, där kan man just nu för ögonblicket, jag måste bläddra lite här, lyssna till Jazztimmen från Malmö med Gugge Hedrenius. Därefter blir det 23 ekonyheter och väder och 23:10 rakt över disk med Klabbe av Geijerstam. Ja, med detta så ber vi att få tacka för ikväll och tillönska en god fortsättning på helgen och en god natt.